Vadå? En polare som är ganska duktig på att film faktiskt. Steven Spielberg. Ja, han heter Steven också. Steven också. Han heter egentligen Johannes. Men han kallar sig Steven. Steven Åkesson, han håller på att göra Uber Volvo på lite såhär. 4, 5 och 6. Finns en trailer för de som inte ser den. Jag tänker inte berätta den här för den säljer sig själv. Men... Har han gjort sådana förut eller? Han har gjort bra film. Alltså, ettan, tvåan, trean. MTV ettan, Cribs med Peter. Ja, det finns ju Cribs med Peter Angren. MTV Cribs alltså. Vad är det här? Vi snackar Kumblubblubblitz. Stopp. Ja då. Nej, det, det var väl det här då. Det är inte här, det är med min sjövilla. Alltså min villa tom. Mm. Jag har byggt upp fetaste kåken. Jag bor vid havet. Alltså det är nära. Jag tänker inte berätta hur kort avstånd det är till havet. Men det är nära till havet. Men det är den här dunken. Här har vi Dom Perignon. Det finaste går att dricka. Det är franskt, det är vodka, det är fint. Då häller vi upp lite vodka där. Sen tar man den här, Schwepes. Citron. Sveper. Ja, det var till för Schwepes. Blandar man upp den här. Så blandar man in en egen löv. Så tar man helst snoppen och blandar den med. Men det kan ju inte göra när den är på film. Så nu tar man något likvärdigt. Lillfingret. Mycket gott. Ska ni inte skola då? Vi ska skola imorgon. Om man steka 6 timmar ska vi skola. Ja, typ. Klockan är 1:30. Då är det prov. Ja. Men jag tänkte imorgon. Det är inte så bra. Men, så du provar jag är full.